En högtrycksrygg växer in österifrån över Sverige med varm luft över landet och höga dagstemperaturer för årstiden. Onsdag eftermiddag allmänt soligt, men över de västligaste delarna och här i nordväst en del moln och skurar som främst i södra halvan här lokalt kan bli kraftiga med åska. Och det mesta utav morgonen och förmiddagens dimmoln torkar upp, men lokalt så kan det dröja kvar här främst vid södra Norrlandskusten. Och temperatur i söder runt 23-28 grader, i norr omkring 16-21 och i norra fjällen 10-15. Också natt mot torsdag så bildas is och dimmoln på sina håll, främst i norra delarna utav Svealand och i Norrland, och de kan dröja kvar in på förmiddagen innan de lättar helt. Och åter då så kan det lokalt dröja kvar här vid delar utav kusterna också på eftermiddagen. Vi har också en del moln och lokala skurar som ska passera här åt nordost, men de varvas med en hel del sol. Och längre söderut i landet mestadels soligt med liknande temperaturer som under onsdagen. I södra Götaland friska till lokalt hårda ostliga vindbyar. Och i norr så kan det bli ytterligare något högre temperatur. Också natt mot fredag, dis och dimmoln på sina håll som lättar under morgonen eller förmiddagen, men kan dröja kvar här lokalt vid delar utav ostkusten. Annars en hel del sol också på fredag i nordväst, här delvis växlande molnighet och lokala skurar. Efterhand kanske också längst i söder. Och fortsatt då varm luft över landet, och i norr så kan det bli ytterligare något högre dagstemperatur här på fredag.